Nu gick de ut precis där det andra bandet hade ställt sig för att gå in. Så då blir det krock. Nu ska vi gå vidare med ett band som jag har lovat att hjälpa och hitta fram. Ni vet, normalt när jag började spela, då hade vi sådana här Marshallstärkare. Väggar med Marshallstärkare. Och det har de nu för inne också. Eftersom vi blir äldre, vi som håller på scen, så försöker man liksom också skydda öronen. Som han som sitter där, eller hon som sitter där. Kolla vilka schyssta hörskydd hon har. Eller han har. Han. Jävligt schyssta hörskydd. Man måste vara rädd om hörseln. Och därför säger jag så här att vi nu för tiden, när vi kör musik direkt, inte har några stärkare på scenen. Utan vi har så här rymdskepp. Det är en manual, en flight manual, som man måste läsa för att förstå hur de funkar. De innehåller ungefär 30 förstärkare, allt ifrån Fender Twin till Marshall till Vox och så vidare. Och nu har de kopplat in sig på rymdskeppen och de ska resa ut i rymden. Och nu ska ni få följa med Lilltorre och Svängänget! Tjena Europa! Jag ska börja med att presentera bandet lite kort. Jag vill ha hög gitarr, tack. På trummor har vi Lilltorre själv. På solgitarr, Heinrich. På bas, Manes. Och jag heter Lasse och sjunger och spelar gitarr. Vi ska börja med en låt som heter Crying.
Vi ska köra nästa låt som heter A Million Thoughts. Alltså jag har fortfarande lite svårt att höra mig på scen. Woo!